Tjena, Måns Hedberg här. Välkommen till Aperitif True Open. Yes. Så vad har hänt idag, Måns? Ja, nu har man ju tappat helt. Idag har vi kört Aperitif True Open här hemma i Bollnäs på Bollefjället. Och en riktigt grym dag, vi har haft strålande sol, grym åkning, bra pepp. Vad var din favoritdel av horsen? Bästa idag tycker jag var hippen. Den var riktigt rolig. Den var grym som fan när solen lyste på där på förmiddagen. Många som laddade på och körde högt över kornen. Många som dog och flög över. Max Joners. Helt sjukt. Fick åka ambulans. Jag vet inte vad. Hoppas det gick bra med han. Big ups. Tror vi kommer få se något mer från True Open till nästa säsong? Den här tävlingen bara växer och växer. I år var han bra, nästa år blir han bättre och år efter det blir han ännu bättre. Så att vi är på god väg.